Damer och herrar, välkommen till video. Fett killar upp som har dunder. Yes, solen skiner, det är maj. Ja men du vet såhär, sommaren börjar äntligen komma hit. Jag såg det kort i Sarja Deger. Idag är det faktiskt en jäkligt nice dag. Vi ska dra och hämta en grej nu. Jag tänker, jag spårar inte för mycket, men jag tror ni har läst titeln eller kollat famnen och så vidare, så ni kanske vet lite, vad vet jag, vad vet jag. Vi ska hämta en riktigt nice grej nu i alla fall. Det här kommer bli fett som fan. Jag har väl inte så mycket mer att säga egentligen. Vi befinner oss just nu vid Älvsjö och det ligger faktiskt Älvsjö dit vi ska. Fett boys, vad ni säger där? Är det en like på det eller vad? Det är en tummel upp. Det är en dubbel. Det är en dubbel till dubbel nugget. Eller en super. Ja, det kommer bli nice tror jag. Ja, det kommer bli riktigt nice. Vi hoppar in i karren, vi är lite halvbråttom, vet. Alltså tider, Samuel och sådär. Det funkar inte så jättebra. Det är väl jag så, som kör som vanligt. Okej. Ja, det är han som kör som vanligt. Glöm inte att lämna like på videon, prenumerera på kanalen om du är ny, om du inte redan har gjort det. Jag vet inte vad som händer idag helt ärligt. Det är allt möjligt. Det är en vlogg fylld av godis. Typ som en godispåse när ni plockar på, du vet, så här på ICA liksom. Där är vi då. Let's go. All right. Så här har vi det. Friggebox, säger man så? Ja, det stämmer. Det är du som egentligen ligger bakom lite där. Och till alla som frågar, eller undrar. Jag kan tänka mig att många sitter som ett frågetecken just nu och kollar på videon. Vad är det här för någonting? Det här är en modul som man kan sätta upp utan byggnadslov på sin tomt. Mm. Som en friggebod. 15 kvadrat? 15 kvadrat, ja precis. Vi kan kolla lite inuti den. Den, alltså jag tycker den är riktigt fet. Så det är liksom som en, alltså som en större container liksom. Den är byggd av en 20 fots high cube container. Så den är ungefär 30 cm högre än en vanlig container. Isolerad och? Den är väl isolerad. Den är isolerad med 65 mm polyuretanskum. Så ja. Det blir som en sommarstuga ungefär. Ja, kan vi gå och kolla. Okej, så här ser det ut här inne. Så det är ganska häftigt tak. Jag blev liksom förvånad när jag såg den här IRL. Jag har bara sett den på bilder. Så när jag såg den nu i verkligheten, jag tänkte bara shit, det här var ju, det var mycket större än vad jag förväntade mig. Jag vet inte hur det ser ut på kameran, men det är stort. Och så om ni kollar ditåt, jag vet inte om man ser, men det är liksom, det där är ju, här är ett fönster. Men man ser ju klart att det är ett fönster, i alla fall inifrån. Så det är jäkligt snyggt. Svottarna här. Och så ja. Är det någon skillnad på vilken man drar de här två? Vad gör den? Den ena går till den gruppen. Ja, just det. Och den här går till den gruppen. All right. Och vad är det här då? Det är ett ventilationsaggregat med värmeåtervinning. All right, all right. En riktigt, riktigt cool grej tänkte jag. Och det vi ska göra då idag, det är att vi ska flytta den här hem till mig. Och så ska jag ha den hos mig ett tag. Så får vi se vad vi har för kul där. Det kommer bli riktigt fett. Den här lastbilen, jag vet inte om ni ser hur stor den är, men den här som ska lyfta på container. Alltså kolla hur stor den är. Vi får plats med tre stycken så här container. Jag frågade hur mycket en container väger. Vad var det? 3100 kilo någonting väger en. Så han får plats med tre stycken sådana. Och den kan lyfta så här 17 meter med en jävla långt med en jävla kran så här. Och så var det, alltså vad var det, 15 meter upp i luften. Ja, någon måste det. Kommer se helt maxad ut där. Så vi kör lite drone, lite b-rolls på det. Solen skiner, vi mår bra. Fan vad nice. I'm not a spender, you know how I feel. I got so many dead friends and I ain't talking bills. Like fuck the heck, all I'm about to go and cut the seal. You can't relate to my pain, you can't say how it feel. Can't say how it feel. They want me dead, so I'm like, okay. Walk outside with no drink. This boy throw for 4K. See my heart like a throwaway. Jäklar, det här såg faktiskt helt sjukt. När du var förlag där uppe eller vad säger du? Ja, han får se så jäkla lätt ut också. Jag fattar inte, han får plats med tre stycken. Ja men det är typ, de drar ju ut hela lastbilen. Ja just det, den här kan bli typ så här. En jävla snake. 200 meter. Alltså, koll. När kommer ni tar du? Halv 10:30? Ja. Och vad är klockan nu? 10:52. Så på typ, vad blir det? 20 minuter? 20 minuter så har han lyft bort containern, ställt den där. Och han är i princip good to go för att bara rulla vidare mot mig nu. Så det är en snabb process som du säger. Det är en riktigt snabb process. Ja men. Han kör! Han bara rattar! Mannen, jag får inte hinna i den. Kommer tillbaka Flavio. Är det något som hände? Ja, vi försökte jaga den så mycket som möjligt. Han gillar att gasa den där killen. Han gillar att gasa, men det gillar vi också. Men jag vet inte vad vi fick för footage på. Jag vill inte veta. Jag vill inte veta. Jag ska säga B-rollen. Jag sitter och ska precis börja räcka och den bara zoom. Ja, nej, exakt. Han kör den bara, han bara tuta och bara kör. Jag bara okej, han är galen. By the way, en fågelskit på min bil. Jag har två på mitt tak också. Det är fågelskitsäsong nu. Ja, det är jävligt tråkigt att se, men det är sånt som händer. Vi är hemma och lastbilen. Vi ska lyfta in den på tomten här då helt enkelt. Alltså han kom före oss hem hit, kan du tänka dig? Alltså han var helt sjuk på att ratta den här bilen. Här har vi det. Det är här vi ska ställa själva friggeboxen då som den heter. AK containern, AK my new house. Vem vet, jag vet inte vad jag ska döpa det här till. Vet för crib. Så här kommer den stå helt enkelt. Och
Nej, det kommer bli fett maxat. Han är ljud, den där snubben. Alltså han bara flög iväg. Och vi bara, men vi följer efter han. Det var kör på motorvägen och grejer. Sen när vi kom hem hit, vi bara aldrig att han är framme innan oss. Men han kom framför oss. Han är helt sjuk i huvudet. Ja, det är en bra väg. Fuck. Han lagar asfalt. Skriv i kommentarerna down below. God, det här är ju 2000 earthquake. Den väger så mycket, alltså de här däcken, så den har ju bara plöjt upp hela vägen alltså. Tänker du då att det kan vara tre såna här containrar på alltså ett, alltså under den här vägen alltså. Ja, då hade ju då de har kommit ner under jorden här och så här. Fy fan. Tjena man, är du kvar på toan? Nej, jag är faktiskt ute nu några dagar senare. Ja, våra grannar måste ju hata oss efter det här nu, så Theo försöker fixa till vägen lite innan det blir allt för mycket klagomål här. Det är helt sjukt. Om någon granne kollar på det här, vi är jätteledsna, sorry, men vi behövde verkligen få dit containern och det här var det bästa sättet. Tjena, tjena. Update. Den sitter på sin plats. Jag vet inte om det är öppet. Är det? Det är öppet. All right. Asså, det ser lika sjukt ut så här. Jävlar, känner du att det luktar så nytt också? Här ska vi kinga, göra vår grej, gamea ifrån, streama, göra videos, bara softa. Det kommer bli fett nice, riktigt nice. Vi ska till Ikea idag, handla lite grejer och lite andra butiker och så köpa lite inredning. För just nu är det bara, som du ser, det är helt tomt. Och ni kanske undrar hur det funkar liksom med belysning och så vidare. Vi kan visa här. Här har vi kopplat in en sladd då. Så här går strömmen. Så har man den liksom till elcentralen. Från huset liksom, tre fas här. Så den sitter i där, och det är så det fungerar. Man kan öppna upp den också. Där ja. Uff. Nice. Så blir det lite så här som Zed sa i sin video när han var hemma. Lite så här indoor, outdoor. Man får ingen uppfattning om vad som är in. Okej, okay, nu tar vi sats här då. Nej, du, han går på gym alltså. Oj, tapp. Aj, jag körde av min fot. Ja, men nice. Snyggt. Jag körde på min fot, Janne, alltså. Ramla, har jag gräs någonstans eller? Och jag har nageltrång i en stortån. Vi tänkte grilla lite. Aj, jävlar, fick en stöt. Fan, alltså vad händer grejer? Här gottar vi oss. Snack, man. Hey. Skål. Alltså det här är nog bästa dagen hittills på året. Det får man ändå säga, va? Alltså vädermässigt. Ja, ni, kolla. Kolla. Nej. Här uppe håller vi oss. Vi går inte ner. Behind the scenes, kolla på Daniel. Här är då mitt kök, de här grabbarna i korv. Men jag kör lite pasta, sen blir det någon kött här och någon skön sås. Det ser inte ut som en deff-tallrik egentligen, men... 3 juni, kolla mina resultat där får ni se. Ni säger att jag har deffat för hårt liksom. Ja. Det har du. Ja, jag känner att vi måste få göra oss lite. Hej, tja. Jag kan hjälpa dig. Vad i helvete gör du? Det här är jävla bra. Alltså mannen, han häller sriracha på sin fucking... Alltså vet du hur starkt det är? Det där är skitstarkt. Nej. Jo, det är skovid. 34 mille. Och han häller det på korven. Han gör en own, liksom, homemade helldog harakiri. Ja, det här är dock lite såhär. Och sen ska du ha ketchup också. Men glöm inte gurkmajon. Jag tror jag avstår från den idag, alltså. Jag tror att det blir bara ketchup. Vad är det där för någonting? Lägger bara på ena kanten. Men jag ser på med allting för fan. Men kolla, eftersom att vi har en grop här så kan du ju bara spruta på lite extra shot. Det är lite jättekonstigt. Så det är lite bilbyte här, eller vi ska ta med en bil. Vi tänkte ta den släpet också, men det har vi inte nycklarna till, så det blir coupen. Cabin. Alltså, du är så jävla äcklig. Race.
först en till skärhamn. Vi kommer förlora så jävla hårt. Nej, vi åkte bakom mig ett tag där och jag bara kollade ner luren ett tag och sen kollade jag upp. Jag bara, ej, det är någon som är SRF, samma regplott som mig. Och jag bara, 57 i. Jag bara, det är för fan min. Men... Nej, alltså jag blev livrädd. Oh, jävlar, what's poppin'? Limon. 150. Du vill ha mellan 150 och 190, va? Det här är sånt som jag som vill. Exakt sånt. Ja, det är det. Ja, men det är bra då. Vi vill ha 150. Det var det vi sa. Vill du ha den i vitt eller svart? Vitt. Vitt vill jag. Eller grått. Nej, vitt. Vi kör vitt. Men jag tänker, alltså det kommer bli alltså vill ha rummet jättevitt. Alltså, ja, det är nice vitt. Med vitt och fräscht. När du får en riktigt så jävla ketchupfläck. Ja, men liksom, jag har haft sån här i typ 2 år vitt. Det ser ju fin och ren den är. Det är vad de ser. Men det är vad jag ser. Det är massa så här gula fläckar. Ja, men... Han går på gym. Jag håller en tyngstaste. Han gick på gym. Ja, just det. Vi hittar en bäddsoffa här. Vad tycker vi? Vi gillar dem väldigt mycket. De ser väldigt bra. Alltså, priset är nice. Tresitsig. Den är clean. Jag tycker den är jävligt snygg. Och så här blir det när man vecklar ut den. Alltså när man slaggar. Man kan ju lätt sova två. Ja, den är typ skön. Alltså helt ärligt. Fan, vad fan skön. Det här funkar. Alltså om vi jämför med alla andra typ sängar och bäddsoffor och grejer man har sovit på. Ja. Så skulle den här lätt vara typ topp 3. Mm, eller? Det tycker jag. Coop på den här. Ja. Det är väldigt viktigt att köpa en Coquelianus Filianus Baia. Så vi tänker att vi klipper det här trädet. Vad ska vi döpa den till? Jag tycker vi döper den till typ spicy avokado. Vad fan sitter du här inne och smyger för? Jaha, men det stod ju att jag skulle hjälpa. Haha! Nej. Allting på Sibben alltså, ska vi ta den? Sibben, åh. Vi har allting. Bordskiva, ben, plantans och baja. Plingplong, bickan är där och... Han gymmar. Du går på gym. Det ser jag här och nu. Kontakta Theodor på Instagram. Ja, lägger en ett snabla här. Han flyttar bara, inget annat. Okej, det här blir ett jävla projekt. Okej, jag hämtar ut precis soffan. Här då. Jag vet inte hur vi ska plocka ut den. Man är kartong. Åh, fitta! Daniel, går du på gym? Nej! Theo gör det easy peasy. Alla medan! Annet! Så ja, så lite längre in där. Ja, sådär. Snyggt! Tack! Oj, just det. Ja, här, hjälp mig. Alltså, grabbar! Vad som sa? Många drar ingen ved. Det är min aloe vera. Det är allt. Det här är då... Så den sitter. Vad tror vi? Jag är bara nöjd över att den här mattan, ni som ser det här. Den här kan vara fluff. Den bara fluff här. Nej, vi löser det. Till kills säger att det är lugnt, så då är det lugnt. Daniels bil är helt proppad. Det är helt proppat här. Jag sitter riktigt jävla tajt här. Ja, vi kör här. De sitter i cab Cooper. Nu börjar det faktiskt bli kallt ute. Det är väldigt kallt ute. Så ja, vi får se hur... Vad tror vi? Vi ska se här då. Ja, vi är lite nöjda med den mattan, för den sitter inte fast, om jag ska vara helt ärlig. Men annars, vi uppdaterar när det händer någonting, om det händer någonting, annars när vi bara kommer hem. We made it! We're here. Alltså, mattan rördes faktiskt inte ett shit, så det är nice. Jag säger så här, Daniel kan inte köra bil för 5 jävla öre. Jag trodde den var öppen. Nice. Han säger det. Ja. Nej, alltså, han körde så jävla fel. Alltså, det var så jävla. Men det var för att jag skulle stänga av Anna-Karin. Du vet vad jag menar. Anna-Karin? Ja, men det är GPSen. Även fast jag inte har någon GPS. Varför kommer du så jävla nära? Alltså, Anna-Karin är min GPS. Och även fast jag inte kör någonting så säger den ibland bara sväng höger, sväng vänster. Och då bara sänker den musiken. Ja, och samtidigt så kör förbi så här. Alltså, jag svänger ner vänster och bara kör rakt fram. Sommar med Ernst. Vänta. Han skulle kunna gå på gymmet. Men det gör han inte. Kommer ju från rätt jävla chef. Nej, men du vet inte, han går ju fan på gym. Han måste ju göra det. Så det kan man inte göra annars. Jag kan säga så här, det är jäkligt varmt. Ja, nu vart det. Det var varmare förut, men det är skönt. Vi ska göra lite käk igen. Hur varmt är det? 25 grader Celsius. Vi ska göra lite käk nu. Något lätt. För vi har fart och flyget. Man blir hungrig. Så är det. Jag mår lite dåligt i kaggen. Jag har druckit 4 noccos idag. Och klockan är typ 16. Det är bra för det. Du mår också lite...
jag sov ju faktiskt. Du gjorde det? Och du vaknade upp när jag höll på att krocka. Det kom ju en äcklig jävla Peugeot som har liksom en meter liksom på sin ena du, sida. Du snackar inte skit om en pegga. Okej, okay, det var en pegga, men jag snackar skit om förra. Damer och herrar, efter mycket slit och jobb som jag inte hjälpte till med så mycket, eller gjorde jag lite grann, så är vi finally done. De där ställer vi upp för att vi har åkt lite med dem och det ska se lite coolt ut. Men vi har solstolarna, vi har det mesta redo. Häng med in, häng med in. Så här ser det ut, at the moment. Ja, man. Tjena. Den där sidan, ja just det, vi ska filma en Helkes video också. Så glöm inte att kolla in den kommer nog ut efter den här videon kommer komma ut. Så här blev det med skrivbordet och mattan och allt det där. Jag vet inte, jag tycker bordet ändå är nice. Vi hade kanske kunnat valt andra ben. Theo sa att det var Korre som valde fel ben. Jag vet inte. Han tog fel på fel hyllplats. Va? Va? Det var rätt till plats för du tog fel sock. Ah, okay. Jag plockade inte ens benen. Men tog benen då? Jag rörde inte benen. Det var Karin som tog det, jag såg att Karin tog det. Han har sett i videon, jag vet inte. De där benen kan man inte höja och sänka till. Det här funkar. Det här funkar. Jag kan, alltså grejen såhär. Du kan byta ben. Ja, jag kanske kommer byta ben i framtiden, men jag tycker bordet ändå är nice. Mattan var helt okej, kanske var lite större matta, men den funkar. Jag ska byta ut stolen och lite grejer också. Vi köpte en planta, jag ska köpa en bättre kruka, jag trodde jag hade den hemma, men det hade jag inte. I alla fall, sen har vi, här ska vi ställa upp en tv på. Jag har en 32-tums tv inne som jag inte använder, men jag funderar på att köpa en ny. Som ser lite bättre, för den där inne är inte så jättenice, eller vad säger du till dig? Nej, det funkar för tillfället. Och det här är jag mest nöjd över, det är soffan, bäddsoffan. Ska vi bara visa lite snabbt hur det fungerar? Vi har visat upp 30 gånger, men man gör bara, just det. Ja, de kan bara ligga på, de kan ligga kvar. De kan ligga på, och sen? Och tar man liksom ut den så här. Och sen kan man lägga in kuddarna här om man vill. Men sen så, annars så. Och sen bäddar man bara över här och så är det en säng. Det är ändå jävligt bra, eller det man kan göra annars. Det är bara ha det här som soffa också, om man vill typ dega så här också. Och game lite bara. Game lite. Jag tänker att vi drar ner till PS4 här. Och en tv, man kollar Netflix, YouTube och så vidare. Och sen har vi då bordet som vi köpte där. Som typ kommer vara där typ. Kanske jag typ kommer uppdatera min hylla sen, vad tror ni om det? Ja. Du tycker det? Ja. Ja men det kan nog bli nice. Och tänk typ lite ljusrör och någon lampa och grejer där. Grejen är så här, jag kommer göra, alltså jag ska bygga en till dator, alltså en stor burk liksom. Stationär, så jag kommer en uppe i mitt rum och en här. Och då tänker jag att det får bli en ny room tour slash setup video när allt är klart här inne. Alltså tänk så här, ljusrör, ny dator, bygga någon specs, allt möjligt. Det kan bli två room tours. Det blir två room tours som har uppdaterat mitt rum också. Men ja, sen har vi soptunnor också, där typ dads kan sova. Så ja, det är typ så det är. Ja vänta, nu är det alla lampor va? Nej, nu är det dem. Och nu är det dem. Men så här ser det ut, damer, vi kan gå ut här. Jag är fett nöjd, jag tycker det blev riktigt nice. Stort tack till Boxframe, aka Friggebox, som lånar ut den här till mig nu hela sommaren. Det här är en asfet grej. Ja, där, you see. Yeah. Jag lämnar en länk till deras hemsida i beskrivningen. De säljer ju såna här moduler, för er som inte har förstått det. Både privat och till företag. Så det är riktigt nice, och det krävs ju som sagt ingen bygglov och så vidare att ställa en sån här på tomten. Så det är skitnice. Och man kan självklart, du vet, när man köper en sån här, välja till vad man vill ha med och inte ha med. Typ så här lampor och så vidare, som sagt. Den har ju lampor typ här. Så nu på kvällen så här snart kommer det lysa lite mer. Och just det, en annan grej. Många kommer nog tänka på, va? Men om någon slaggar här eller typ så här, det kommer ju bli värsta så här. Det kommer bli ljust. Alltså här på morgonen. Men en sån här gardin, eller vad ska jag säga, är beställt. Draperi är beställt. Det kommer om några dagar. Så Crayloo inte står där. Så, nej det blir fett som fan. Jag är riktigt nöjd. Askul grej verkligen. Vi kommer göra mycket här i sommar. Men det sagt, jag tycker vi gör en helgesvideo nu. Räcker lite. Och tack som fan boys för att ni var med hela dagen då. Från typ 8 på morgonen. Det var kul då. Det var en jävligt rolig dag. Ja, faktiskt. Alltså det har varit varmt. Det har hänt mycket rörd. Vi har chillat också i solen bara. Ja, vi har chillat i solen. Det är jävligt bara det massa. Men vi har väl gjort mycket ändå också. Ni har degat lite. Alltså, vi har jobbat. Cornelis somnade. Ja, jag ser somnade. Man ser ju timelapse vilka som har jobbat här inne. Ja, det var glädje här och vill hjälpa till. Men det var, stick härifrån, du får komma när det är klart. Pling plong, motherfucking ching chong, pling plong. Vi är tillbaka vid grillen. Det är äntligen årets sommargrillsäsong. Vad fan säger du? Vi grillar på kol idag. Vi grillar på kol faktiskt. Ja, det där, det är kors i taket. Det är känsla. Det är känsla som fan. Så vi har lite korvar, vi har lite, jag vet inte vad det är för kött om jag ska vara helt ärlig. Vi har chicken, vad heter det? Det heter typ en sallad. Eller kaniner brukar jag käka, kaninmat.
Koffeinfri nu. Koffeinfria burkar. Jag vet inte vad de här gör när de skakar hand och håller på nu. Vad fan? Ja. Skakar ni precis hand? Ja. Nej. Fast vi kanske ska berätta våran secret. Vi har ju haft Roma. Ja. Let's go. Nu kör vi. Vi daskar på lite kött. Jag tycker vi kör bara. Nej, men den här bädden är helt... Inte, den är inte jättenice, men den får duga. Fast, om ni kunde känna doften bara redan nu, det är, ja. Det, är det här. Nu är let's go. Vi är hemma. Vi är hemma. Snart kommer grannarna komma och fråga. Ja, glisa. Ni som vet, ni vet. Vad man gör hela tiden. Och vi kör på Weber Master Touch. För er som undrar, helt enkelt, inga andra skulle man märka vi lirar på här. Lite korvar, lite grejer, och pommes är på G. Ja, jag är fortfarande på min diet och det blir faktiskt bara kött för mig, om jag ska vara helt ärlig. Alltså. Ja, jag har käkat ganska dåligt idag, om jag ska vara helt ärlig. Dock har jag rört på mig riktigt mycket. Alltså jag tror det är över 10 000 steg. Det är en rest day också. Från gymmet, så inget gym i den här vloggen och det är, ja. Man behöver vila ibland. Ja, nej, men alltså när var det senast jag inte tränade en video? Alltså det var... Det var länge sedan. Det var ett tag sedan. Ja. Det var ett tag sedan. Men det är någon typ av nötkött i alla fall. Ja, ja, den är riktigt... Det ser trevligt ut, vad fan. Antingen så är det gym i varje video eller så är det grill i varje video. Det är alltid någonting av båda de grejerna. Alltså när folk tänker ut så här på mig eller på mina videor så måste det vara grill och gym de tänker på. Eventuellt lite Hellkiss och Nocco typ. Så där har vi allting. Bickarna också. Vi drar en zoom in här så syns vi när det är klart. Vi har ett problem här att värmen sjunker och den sjunker bara. All right, käket är klart. Så här blir det för mig. Det är kött. Alltså det är kyckling och kött och grönsaker med lite barbecuesås. Och Cornelius kör lite kyckling, kött, lite pommes, lite bea, grönsaker. Grönsaker där med, ja. Vi kör en koffeinfri citrusfläder. Det här var inte igår, eller jo, jag drack den här igår faktiskt. Men innan det var det väldigt länge sedan. När var det senaste du drack den här? Det är riktigt länge sedan. Den är bra. Det är fint. Den är fett nice. Jag testar kycklingen här då. Åh jävlar! Okej, man känner skillnad på kol och gasolen alltså. Nej, det här var fett nice. Marinade, ja det luktar riktigt nice på oss. Jag tror att det kommer smaka lika nice faktiskt. Mm. Tog en redig tallrik faktiskt. Vad hände här borde då? Det var inte så mycket grönsaker, men... Men, vad hände här? Vi kopplade in PlayStation 4 faktiskt, eller TVn. Så vi släckte köra lite kod på... Lite gravhägg. Men vi är bara offline, så det är den här bootcamp-grejen. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Glöm inte att prenumerera om du är ny på kanalen. Tumma upp video. Vad sa vi? Kan vi få 5000 fucking likes? Okay, walk outside with no drinks. Before I throw for 4K, see my heart like a throwaway. They don't love me, but they